Jaså. Inte älskar du väl mig, va? Inte kan du tycka om mig. Jo då. Jaså. Inte får man till exempel hålla vänstra armen om dig. Jo då. Jaså. Inte får man väl klappa dig. Jo, det kan man nog tänka sig. Inte tycker du väl att jag är det stiligaste du vet. Jo då. Jaså. Inte anser du mig vara rent otroligt slug i huvudet. Jo då. Jaså. Inte får man väl kyssa dig. Jo, det låter väl göra sig. Tycker du väl att jag är en riktig liten fjolla? Nej då. Jaså. Men om mig är det väl ändå rätt så trist att stå och hålla. Nej då. Jaså. Men nog tycker du jag är ful. Inte är du så gräsligt ful. Men nog är jag väl i din smak allt för blyg och allt för tyst, va? Och nej då. Jaså. Men nog är jag väl den allra första flicka du har kysst, va? Nej då. Jag menar, jo då. Vad menar jag? Men nu finns det väl fler än jag? Nej, det finns inga fler än jag. Det känner du för mig någon obetvinglig åtrå just, va? Jo då. Jaså. Inte vill du bliva min och älska mig i nöd och lust, va? Jo då. Jaså du. Ja, då gifter vi oss väl då. Ja, då gör vi väl det.